Vi ska bygga en protonkolliderare. Vi har två protoner, 1 och 2, som har de här fyra rörelsemängderna. Det är allmänna, vi har inte sagt någonting än här. Du får välja om du ska kollidera dem med två motroterande strålar som man korsar. Det blir en explosion här. Eller att man skjuter den ena på den andra. Och masscentrumsenergin ska vara 7 teraelektronvolt. Bilda fyrrörelsemängdssumman. Så den totala fyrrörelsemängden, det blir den som är i masscentrumsystemet. Det är helt enkelt den ena plus den andra. Och då kan man bilda kvadraten av det här och det ska vara någonting observatörinvariant. Då kan man utifrån det se vad är energin per proton. Det här blir E1 genom C plus E2 genom C. Man får plussa komponenterna för sig. Och så här blir det P1 plus P2. Men i masscentrumsystemet, så i masscentrumsystemet, så oavsett hur man verkligen bygger experimentet i labbet, så ser det alltid ut så här i masscentrumsystemet. Vi har två objekt med samma massa, protonmassan. I masscentrumsystemet så kommer de ha precis samma belopp på rörelsemängden, men motsatt riktad. Så här är ritat, den här går ditåt. Nu kommer vi att ha den här ekvationen. Så det här är lika med nollvektorn. Det vill säga rumtidskvadraten på det här. Det är när vi tar minus av det där som står där. Minus E1 plus E2 kvadrat genom C kvadrat. Och så plus det som står där, men det är ju noll. Så det här är rumtidskvadraten på den här totala fyrrörelsemängden. Så vi ser att E1 plus E2 är lika med P1 kvadrat C kvadrat plus M1 kvadrat C4 plus P2 kvadrat C kvadrat plus M2 kvadrat C4. Och så vet jag att det är samma massor och samma belopp på rörelsemängden tack vare det här i masscentrumsystemet, så att 2 gånger P, vi kan kalla det P bara då, 2PC2 plus 2 stycken sådana här. Och eftersom de har lika energi, eftersom vi hade det här i masscentrumsystemet, så måste de ha 3,5 TeV var. Medans i labbsystemet så ser vi att i labbsystemet, om vi gör det här i kollisionen istället, p-vektor 2 är lika med 0. Så det betyder att det som vi fick här uppe när vi inte är i masscentrumsystemet, så vi får labb, tot, alfa i kvadrat. Då får vi lika med minus, och då har vi någon energi här. Vi kan kalla den E bara, för E1. Vi kan skriva E1. Så vi har bara protonmassan här, i den här energin. Plus, ja, om den ena har P, så får vi P1 här. Och den andra var 0, så vi får bara det där. Så det är lika med minus E1 kvadrat genom C kvadrat. Och så är det minus korstermen 2MP. MPC gånger 1 plus C, så vi tar ut det, så vi får E minus bara massan här med C1. Så får vi till slut plus P kvadrat här. Så därför ska det här ska vara lika med 7 TV genom C kvadrat. Så vi stoppar in här att det här är lika med M av bägge massorna i protonmassan. C4 minus E1 genom C kvadrat. E1. Då får vi att E1 är mycket större än 7
terelektronvolt. Jag fick 26 petaelektronvolt. Så det är mycket mer energi som krävs för den här processen med en given masscentrumsenergi 7 TeV än den här processen. Det vill säga att vi ska välja den här i det här sammanhanget och helst inte den där, om det går att arrangera.